Men Linda, skulle du vilja vara med i Big Brother? Du har aldrig sett det. Nej, jag skulle inte vilja vara med. Nej. Men om jag skulle vara med, då skulle jag fan supa och knulla och stå i så att det bara står härja till. För annars är det slöseri. Sitta där med en jävla taktik. Nej, jag ska bara köra hjärnet. Nej, det är rätt. Fullständigt. Jag vill se det löpet. Linda Bengtzing. Jag vill se det här knulla i Big Brother. Och bilder för dig. Och man bara, ho! Jag hade varit helt chockad. Jag faktiskt börjat gråta. Och man bara, Linda, jag gillade henne. Hon var en fin tjej. Jag gillar henne mer. Extra, extra.